Ja, vi har gjort en liten utflykt till Hagfors och Speedway, och det första vi fick se var att det hade hänt en olycka, och det var väl kanske inte så trevligt. Magnus Haraldsson från Vetlanda hade åkt omkull. Men vi blev betydligt gladare när vi fick se de här tjejerna som var med och såg till så att alla ställde upp rätt i starten. Och sen när väl speedwayåkandet kom igång så såg vi ju här i röd hjälm nummer ett. Och Tony Rickardsson som ju är på väg mot en riktig kanonsäsong. Här tar han då starten. Tony Rickardsson som ju är på gång och blir världsmästare i år. Vinner den individuella världsmästartiteln. Det är ju så att i Värmland har vi inte så många framgångsrika lag. Vi har ju Färjestad har ju tagit SM-guld några gånger, och när ni ser det här så kanske också Hagforsklubben Valsarna har säkrat SM-guldet. De har ju i den här matchen som man möter Vetlanda, sista hemmamatchen på hemmaplan, och i sista matchen tisdag den här veckan så möter man Bysarna på bortaplan. Så endera är det guld eller silver som gäller. Vi ser att Tony Rickardsson fullständigt överlägsen när han går i mål. I sina fem hit kör han fullt med tre poängare i varje och tar totalt 15 poäng och bidrar då till att Valsarna vinner här med 54-41. Och Speedway har ju blivit en stor sport i Hagfors med omnejd framförallt, och så är det ganska mycket folk, och just den här kvällen så var det 2419 personer. Här ser vi en av de hiterna som blir ganska avgörande. Tony Rickardsson tar spetsen direkt som vanligt, som han gjorde i varje start. Här kommer den andra valsaren, föraren i gul nummerlapp här på tredje plats i starten, men så småningom tar sig förbi och ordnar en 5-1. Det är förresten Per Wester som den föraren heter. Så vi bockar och gratulerar valsarna till en kanonsäsong i elitserien. Och det kanske kan vara något för er motorintresserade kristinehamnare att göra sig någon tur till Tallhult nästa år och se hur det kommer att gå då. Att spara några kronor varje månad, det måste nog vara bra. Men nu funderar jag på att byta bil, så då går jag till Föreningssparbanken och ber om ett medlemslån. Jaså? Folkpartiet i Kristinehamn arbetar för jobb genom företagande. Kristinehamn behöver ett småföretagarvänligt näringsklimat. Det underlättas genom att vi säljer ut kommunala bolag och har en rättvis upphandlingspolitik. Vården, där är valfrihet viktig. Alla äldre ska kunna lita på att det finns bra omsorg. Eget rum för dem som så önskar vid avlastningsboende.
Skolan, ja, skolan står och faller med lärarna. Lärarnas insatser måste värderas högre. Tycker du som vi? För ett bättre Kristinehamn, lägg din röst på Folkpartiet. Helt nya Cabby 99. Bredare program, bredare vagnar. Välj själv bland fem olika textilier. Vi har extra öppet lördag den 19 september mellan 10 och 14 och söndag den 20 september mellan 12 och 16. Välkomna till Cabby Center önskar Göran och Björn. Nu firar Kerstins textil 15-årsjubileum. Vi firar med många jubileumspriser på höstens läckra tyger. Vi syr upp gardinuppsättningar på beställning till bra priser. Välkommen in och fira med oss på Kerstins textil på gågatan. Jag heter Isa Halvarsson, har suttit i riksdagen i drygt 10 år. Men nu vill jag helhjärtat arbeta med de kommunala frågorna i Kristinehamn. Vi i Folkpartiet vill kraftsamla kommunens resurser till vård, skola och omsorg. Till exempel så kräver vi att de extra statsbidragen ska öronmärkas just för de områdena. Skolan måste utgå från varje individs egna förutsättningar. Och vi vill låta eleverna gå fram i olika takt och att elever med särskilda behov får mer stöd. Det behövs en äldreombudsman och en omsorgsgaranti. De äldre har rätt till en kvalitativt god äldreomsorg. Det är faktiskt inte värdigt vår kommun när en 92-åring måste gå till domstol för att få plats inom äldreomsorgen. Om du tycker som jag, så rösta på Folkpartiet och sätt ett kryss för Isa Halvarsson.